hold on, let's get her in. Grandma over here. Grandma over there. Andrew over there. Kan du två dagar se för? Ja, då är det klänning. Två dagar. Då är det klänning. Då är det apple juice. Oj, två dagar spjä, Gallerian. Åh, två dagar spjä. Två dagar som bruva. Bravo, Gallerian. Två dagar som klänning också. Åh, två dagar spjä, Gallerian. Jag ska bli stjärt. Wey, Gallerin! Wey! Move!